står västvärlden maktlös inför Vladimir Putin? Och vad kan ett nytt kallt krig leda till? Ikväll ägnar vi hela agenda åt Ukraina-krisen och här är några av våra gäster. Jan Eliasson, FNs biträdande generalsekreterare. Kan dialog och diplomati lösa krisen? Carl Bildt, Sveriges utrikesminister. Ska EU försvara Ukraina till varje pris? Masha Gessen, rysk-amerikansk journalist som närstuderat Rysslands president. Så tänker Vladimir Putin. Välkomna till Agenda. Den djupa sprickan mellan Ryssland och västvärlden ställdes i blixtbelysning i veckan när president Putin tillkännagav att Krim blir en del av Ryssland. Vladimir Putin gjorde ett bejublat framträdande inför ledande ryska politiker och det var ett starkt nationalistiskt tal fullt av ambitioner att återupprätta Rysslands forna storhet. Och den ryska presidenten uppehöll sig länge vid vad han anser vara västvärldens svek. Нас раз за разом обманывали, принимали решения за нашей спиной, ставили перед свершившимся фактом. Так было и с расширением НАТО на восток, с размещением военной инфраструктуры у наших границ. Нам все время одно и то же твердили. Но вас это не касается. Легко сказать, не касается. И в случае с Украиной наши западные партнеры перешли черту. Вели себя грубо, безответственно и непрофессионально. Они же прекрасно знали. Они же прекрасно знали, что и на Украине, и в Крыму живут миллионы русских людей. Насколько нужно потерять политическое чутье и чувство меры, чтобы не предвидеть всех последствий своих действий. Россия оказалась на рубеже, от которого не могла уже отступить. Если до упора сжимать пружину, она когда-нибудь с силой разожмется. Надо помнить об этом всегда. Напомню также, что в Киеве уже прозвучали заявления о скорейшем вступлении Украины в НАТО. Что означало бы эта перспектива для Крыма и Севастополя? То, что в городе русской воинской славы появился бы натовский флот. Что возникла бы угроза для всего юга России. Välkommen till Agenda, utrikesminister Carl Bildt med oss från Bryssel. Tackar. När du hör Vladimir Putin beskriva vad han anser vara västvärldens svek mot Ryssland, vad tänker du? Att han verkar leva i en väldigt gammaldags värld. Jag tror att, som han säger här på slutet, att det finns några NATO-hot att invadera södra Ryssland. Det är fantasier eller föreställningar från en värld som vi trodde att vi hade lagt bakom oss. Och så talar man att det finns ryssar i Ukraina. Ja, det finns det ju. Det finns mycket ryssar i Kazakstan. Det finns tjetjener och tatar i Ryssland. Det finns svenskar i Finland. Det finns turkar i Tyskland. Så ska vårt moderna Europa se ut. Men det ger ingen nation rätten att militärt invadera någon annan nation. Hur bedömer du läget i Ukraina-krisen just nu? Allvarligt. Vi är oroade över det som man tycker sig se över mycket stora ryska styrkor som står uppmarscherade runt den ukrainska gränsen. Och vi vet ju att den ryska presidenten har en fullmakt att använda militärmakt på hela det ukrainska territoriet. Så att det finns utan tvekan oroande tecken. Vi befinner oss inte i slutet av den här krisen. EU och USA har ju infört sanktioner mot ett 30-tal ryska makthavare. Tror du att det kommer få Ryssland att lämna tillbaka Krim? Nej, det tror jag inte. Och det är inte heller sanktioner om man ska vara noggrann. Det är så kallade restriktiva åtgärder. Det är en markering. Och det finns andra ännu tydligare markeringar som har gjorts. Att inställa G8-samarbetet och inställa en del av det som Ryssland vill i samarbetet med EU. Men det är mycket tydlig markering att aggression måste ha ett pris. Sen handlar det väldigt mycket det vi ska göra om att försöka hjälpa Ukraina. För att de har nu en mycket svår situation. En del av deras land har tagits bort från dem. Kraftiga ekonomiska åtgärder riktas mot dem från Rysslands sida. De behöver hjälpen för att få stadga i sin demokratiska utveckling. Men varför väntar EU med att sätta in de tuffaste åtgärderna, alltså handelssanktioner? Man kan ju få intrycket av att EU accepterat att Ryssland har erövrat Krim.
Nej, det gör vi inte. Och vi kommer aldrig att acceptera detta. Och det kommer vidtas en lång rad andra åtgärder också av legal natur som kommer att bli påtagligt plågsamma och besvärliga för Ryssland under lång tid framöver. Men vi har varit mycket tydliga. Går Ryssland vidare så är vi beredda att gå vidare. Och jag tror att det är viktigt att ha det. Det sa vi redan från början. Vi började med mindre åtgärder. Vi sa, går Ryssland vidare, går vi vidare. Sen har vi gått vidare. Nu sägs mycket tydligt. Går de ytterligare vidare så går vi ytterligare vidare. Vi hoppas innerligt att så inte sker. Men du säger gå vidare. Återigen, det låter som att man accepterar att Krim är förlorat för ukrainarna. Nej, det gör man inte. Men just nu är det ingen tvekan om att den ryska militärmakten kontrollerar Krim. Det kan vi kortsiktigt inte göra så mycket åt. Men långsiktigt så kan det te sig annorlunda. Men nu gäller det framförallt att förhindra att ryssarna inte går vidare. Och det gäller att hjälpa Ukraina att stå emot denna situation. Att hjälpa Ukraina att välja sin egen väg. Det ska varje nation i vårt Europa faktiskt ha rätten att göra. Det sägs att ryssarna skrattar åt västvärldens sanktioner så här långt. Det tror jag inte. Men det är sånt man gör för tv-kamerorna. Därför att det är det intryck man vill visa. Men vi har ju sett väldigt mycket olika typer av finansiella rörelser som har att göra med att de faktiskt är genuint bekymrade för den effekt de får på den redan rätt svaga ryska ekonomin. Mm. Du pekar på att man ändå är pressad, men kan man förvänta sig ett logiskt tänkande av Putin? Jag menar, du har ju tidigare beskrivit honom som oberäknelig och du trodde aldrig han skulle annektera Krim och så hände det. Ja, jag tror att Ryssland är en oberäknelig makt nu. Jag är inte alldeles övertygad om att Ryssland vet hur man ska gå vidare. Och det är ju ett väldigt osäkerhetsmoment, både när det gäller ekonomiska relationer för framtiden och när det gäller de politiska reaktionerna. Så att nej, vi vet inte hur detta ska sluta. Våra bestämda signaler och våra bestämda reaktioner är ju avsedda att också påverka det ryska agerandet. Lyckas vi? Det vet vi inte. Men vi måste göra vårt yttersta. Ukrainas premiärminister Yatsenyuk talade häromdagen om risken för ett tredje världskrig. Finns det ett krigshot? Jag skulle ju inte gå så långt, men att vi befinner oss i den allvarligaste krisen i Europa på ett kvarts sekel och att vi måste ta det på mycket stort allvar. Och det påverkar hela det globala systemet. Vi ser nu signaler från kinesisk press där de säger ja, nu verkar det som all militärt kan ta för sig här i världen. Det är klart att blir det djungelns lag som plötsligt etableras i världen, att de som har den starka makten kan plötsligt börja ta för sig av mindre nationer, så kan vi hamna i en situation som blir allvarlig också utanför Europas gränser rätt snabbt. Ryssland har ju föreslagit en lösning, om man kan säga så, där Ukraina förbinder sig att inte gå med i NATO och att landet förvandlas till en federation med ökat självstyre då för de rysktalande delarna. Borde EU uppmuntra Ukraina att förhandla om det här? Ukraina ska förhandla med sig självt om sin konstitution och sin framtid, inte med några främmande länder. Det där är ju ett tänkande. Jag såg det där ryska förslaget. Det påminner mig om Jalta-konferensen i början på 1945. När Stalin och Roosevelt framförallt började förhandla om hur regeringen skulle se ut i Polen. Det slutade som bekant med att Stalin drog det längsta strået. Man ska inte förhandla över huvudet på människor och över huvudet på folk. Ukraina ska själv bestämma sin framtid. Hur deras konstitution ska se ut och andra saker, det ska de ha rätten att besluta. Men kan man gå Ryssland till mötes på något sätt? Ryssland ska till att börja med ta tillbaka sin aggression. Nu är det inte frågan om att gå Ryssland till mötes. Nu är det frågan om att möta ett hot som faktiskt förekommer från Ryssland. Sen när Ukraina har stabiliserat sig och ekonomin och annat, så är jag alldeles övertygad om att de historiska och kulturella mänskliga band som finns mellan ryssar och Ukraina, det här är folk som står varandra mycket nära, de kommer att sortera ut de här sakerna. Just nu är det ett spel som har andra grunder än just det. Jag tror många håller med dig om det, men återigen, det här allvarliga läget som är nu med en risk för en upptrappning och kanske till och med risk för krig, måste man inte lyssna på Ryssland också? Jo då, och det sker ju också. Det är ju mycket omfattande diplomatiska kontakter. Ryska utrikesministern kommer nu vara i Haag på samma möte som jag själv under de närmaste två dagarna. Det planeras intensiva samtal med honom. Men problemet är ju att ryssarna backar ju inte ner i någon del. De tog till en militär aggression
för att slita loss en del av Ukraina och för att förmodligen också påverka hela den politiska utvecklingen i Ukraina. Detta är oförenligt med försöken att bygga en europeisk fredsordning. Vi har ännu inte sett några tecken på någon flexibilitet från rysk sida. När vi ser det, ja, då kan vi återuppta det resonemanget. Carl Bildt, tack så mycket för att du var med i Agenda ikväll. Tack så mycket. Carl Bildt som jag talade med för några timmar sedan. EU och USA har alltså infört sanktioner mot ett 30-tal inflytelserika ryska medborgare. Men det kraftigare vapnet, handelssanktioner, det avvaktar man med. Hoppet står fortfarande till förhandlingar med Ryssland. Diplomacy between the United States and Russia continues. We've emphasized that Russia still has a different path available. One that de-escalates the situation and one that involves Russia pursuing a diplomatic solution with the government in Kiev, with the support of the international community. Ja, ich habe ja glücklicherweise den Kalten Krieg, wie wir alle, hinter mir lassen können. Und ich glaube auch, dass Geschichte sich nicht einfach wiederholt. Aber ich habe an anderer Stelle im Deutschen Bundestag auch gesagt, dass man mit den Methoden des 19. und 20. Jahrhunderts die Konflikte des 21. Jahrhunderts mit Sicherheit nicht erfolgreich lösen kann. Och så har vi FNs biträdande generalsekreterare Jan Eliasson med oss från New York. Välkommen till Agenda. Tack så mycket. Världsledarna hoppas fortfarande på en diplomatisk öppning i Ukraina-krisen. Och nu ikväll så har ju Tysklands Angela Merkel, som vi såg alldeles nyss, och Vladimir Putin talat på telefon om att observatörer från OSSE ska placeras i Ukraina. Vad betyder det? Ja, för det första är det bra att Putin och Merkel talas vid så att en samtalslinje öppnas. För det andra är det väldigt fint att man nu öppnar för observatörer så att man har internationella ögon och öron på marken. Inte minst i gränstrakterna mellan Ukraina och Ryssland. Så detta är ett försiktigt positivt steg framåt. Ser du annars några tecken på att Putin vill ha en dialog? Ban Ki-moon, generalsekreteraren, besökte Putin bara för några dagar sedan och underströk kraftigt vikten av nedtrappning i den här konflikten och att militära hot inte hör hemma i dagens värld. Han underströk också vikten av att starta dialog med Kiev, med regeringen i Ukraina. Och detta budskap framför han vidare till regeringen i Ukraina, att de också skulle vidta åtgärder för att sänka spänningarna, öppna för deltagande i regering och i olika delstatssammanhang för rysktalande grupper och annat. Så att generalsekreteraren och även jag själv under mitt besök i Ukraina driver den här frågan om att både få till stånd en nedtrappning och en politisk dialog. Mm. Men min fråga var, ser du något tecken på att Putin är intresserad av en dialog? Han lyssnade intresserat och vi hoppas att han har tagit till sig detta. Det finns ju indikationer på att man kanske kan inse detta från ryskt håll eftersom man från rysk sida accepterat observatörer i Ukraina. Mm. Hur påverkar situationen av de sanktioner som EU och USA har infört mot ryska medborgare? Ja, det är ju naturligtvis ett steg som följer av de ryska åtgärderna gentemot Krim. Men vad man allmänt ser i internationell politik, det är ju hur upptrappningen kan ofta göra situationen svårare att lösa. Så att det som är oerhört viktigt nu, det är att inte det blir ytterligare upptrappning i konflikten. För att det kommer att leda till åtgärder från EU och USA. Och de är ganska naturliga om det blir en militär fortsatt upptrappning. Så alla har intresse nu utav att den här frågan går i att den här utvecklingen går i en positiv riktning. Ja, men Jan Eliasson, vad är alternativet när Ryssland inte bryr sig om folkrätten? Vad är alternativet till sanktioner? Ja, alltså alternativet är ju samtal mellan Kiev och Moskva och också kontakter mellan stormakterna om hur denna fråga ska lösas. Vi står fast vid naturligtvis från FNs sida att Ukrainas enhet ska bevaras. Principerna i FN-stadgan gäller.
Det är naturligtvis en ny svår situation när man ställs inför de åtgärder som har vidtagits från rysk sida. Men det är en process som måste pågå, och det som på kort sikt måste ske, det är att det inte blir en militär upptrappning. Ryssland har ju föreslagit en diplomatisk lösning där Ukraina förbinder sig att inte gå med i NATO och att landet förvandlas till en federation då, med ökat självstyre för östra delen av landet. Är det här överhuvudtaget tänkbart att förhandla om? Alltså det är ju naturligtvis en fråga för Ukrainas regering och folk. Vi hoppas ju nu att processen går vidare mot val i slutet av maj, att man arbetar med konstitutionen och att en process sätter igång i Ukraina för olika lösningar för deras egen framtid. Men det är naturligtvis alltid en fråga för ett enskilt land att komma till dessa beslut själv. Men du tycker inte att det är otänkbart att titta på det här förslaget, eller? Det är alternativ som säkert finns på dagordningen, men det är inte min sak och inte FNs sak, utan det är Ukrainas folk och Ukrainas politiska liv som måste komma till de slutsatserna. Jag ställde samma fråga till Carl Bildt tidigare, och då sa han att man ska aldrig låta stormakterna göra upp över några medborgares huvuden, i alla fall till ukrainarna, så att han sa att det här skulle vara som Jalta-konferensen 1945. Ja, idéerna kan ju komma från olika håll, men besluten om huruvida dessa idéer ska genomföras måste genomföras på suverän bas av varje enskilt land själv. Imorgon möts ju Rysslands och USAs utrikesministrar, och president Obama kommer till Europa. Vad tror du att vi har framför oss? Ja, det är ju en svår situation nu, och nu gäller det verkligen att det sker någon slags politisk upptrappning, en diplomatisk upptrappning, det är vad jag skulle vilja se. Att man är så innovativ, så framåtsyftande som möjligt på att komma fram till att helt enkelt denna utveckling är farlig för alla. Det är ingen som kan vinna på en upptrappning. Om den grundläggande insikten finns, så hoppas jag att vi då kan få ett stopp på denna upptrappning som skett, men också att man kan hantera grundfrågorna om hur Ukraina ska förhålla sig till vad som har hänt kring Krimhalvön. Men återigen, vad gör om inte Vladimir Putin, alltså vad gör man om inte Vladimir Putin är intresserad av någon dialog överhuvudtaget? Ja, men där kommer ju man fram till tyvärr den situation som vi i FN lider av, och det ser vi ju nu i Syrienfrågan också. Det är när säkerhetsrådet inte har enighet kring huvudfrågorna, hur förlamat man blir. Och det är ju detta vakuum som generalsekreteraren och jag har agerat, uppmanade av väldigt många medlemmar i säkerhetsrådet, därför att det är en blockering i säkerhetsrådet. Den här frågan är ju av den karaktären att den kan utgöra ett hot mot internationell fred och säkerhet, och dessutom bli ett prejudikat för andra länder. Så att frågan hör ju hemma i säkerhetsrådet, men där är det naturligtvis i dagens förhållanden svårt att få enighet, om inte ens omöjligt. Mm. Vi får stanna där. Tack så mycket, Jan Eliasson, för att du var med oss direkt i Agenda från New York. Många politiker, både utländska och svenska, togs på sängen av Rysslands agerande i Ukraina. Men Sveriges tidigare marinattaché i Ryssland pekar på att det har funnits gott om tecken på vad som var på gång. Den plötsliga annekteringen av Krim och det hårda tonfallet i den ryska retoriken har överraskat många. Ja, alltså man får väl konstatera att vi har en mer oberäknelig, mer auktoritär och mer nationalistisk regering i Ryssland än vad vi kanske har föreställt oss. Andra menar att vi kunde ha förutsett den här utvecklingen. Det är bara att läsa innantill i den ryska militära strategin från 2009 och militärdoktrinen från 2010. Mycket av Putins tal kan man läsa där. Den förra marinattachén på svenska ambassaden i Moskva, Christian Allerman, menar att det ryska agerandet på Krim är helt rationellt, i linje med deras militärdoktrin.
Putin passade på tillfället när han upplever att väst så att säga har varit sysselsatta internt. Han själv har hunnit växa sig militärt stark med den militära förmågan. Och så finns då i den här strategin också en ganska klar revanschistisk ton. Vi i väst uppfattar han som revanschistiskt. Från rysk synpunkt så betraktar man den absolut inte som revanschistisk. Tvärtom så som varande ett defensivt säkerställande av status quo och återgång till historiska värderingar och historiska situationer. Den ryska militära aktionen mot Georgien 2008 var en varningssignal. Att Ryssland inte tänker acceptera NATO in på sina gränser. Man ser NATOs dominans och NATO-installationer nära landets gränser och NATOs eventuella utvidgning såsom varande direkt militärt hot. Efter Sovjetunionens fall var Ryssland försvagat och tvingades till många eftergifter. Så är det inte längre. Ryssland står starkt militärt och ekonomiskt, medan USA och EU är drabbade av kriser och oenighet. Väst har givetvis följt detta. Det här är ju ingen nyhet att Ryssland rustar upp. Det har alla följt under alla år. Men att vi har låtit så att säga vår egen ekonomiska lågkonjunktur slå ut i en nedrustning. Vilket egentligen är helt förståeligt politiskt sett. Men så att säga, man har ju då inte uppfattat vad som egentligen står i de ryska strategierna. Till exempel att Ryssland strävar efter att bli en världsmakt. Så har vi två ledamöter från den svenska försvarsberedningen här i studion. Jag säger välkommen till Cecilia Widegren, ordförande i beredningen och moderat. Och Peter Ulqvist, viceordförande och socialdemokrat. Cecilia Widegren, är du överraskad eller blev du överraskad över Rysslands agerande i Ukraina? Det är klart att det här är en beskrivning som har funnits under längre tid i den doktrin som beskrivs och också utifrån den reformering som nu görs. Men jag tror ändå att det här ryska agerandet är så allvarligt att ingen expert och många av de Rysslandskännare som finns kunde förutse det här. För det här är ju den allvarligaste kris som vi ser på 25 år. Kunde du förutse? Att förutse en aktion av det här slaget är oerhört svårt. Men däremot så har det funnits väldigt många tecken. En konsekvent upprustning av den militära förmågan. En ständigt pågående diskussion om att skydda ryska minoriteter. Hela tiden ett signalverk som jag uppfattat som tydligt och aggressivt i många sammanhang. Och vi har ju under mycket lång tid framfört den här typen av synpunkter. Både i debatten i försvarsberedningen och försvarsutskottet. Och försökt driva på så att det ska bli en mer realistisk syn på Ryssland. Än vad jag tycker jag har uppfattat det har varit i många sammanhang. Där man har velat tona ner den här utvecklingen. Nu faller ut i den här Ukraina-situationen som har varit svår att förutse som konkret fenomen. Men som ändå signalverket har funnits kring. Så du har sagt här i försvarsberedningen. Vad har du sagt då? Nej, alltså det är som så att jag tror att alla är ganska tagna på sängen över att man verkligen väljer att använda det militära medlet. Vi har kunnat följa över tid här hur man har utvecklat det militära instrumentet. Och det är ju allt ifrån kärnvapen till rörlighet vad gäller den militära reformen. Ja. Men bara för drygt år sedan så twittrade du, och det blev rätt uppmärksammat, att du var på besök i Moskva då. Då twittrade du, Ryssland drar sig österut, Europa är säkrare än på länge. Det lät ju betryggande. Ganska tydligt att Europa har varit säkrare än just på länge under de här åren med både en utvidgad EU och ett utvidgat NATO. Men samtidigt så såg du riskerna här, sa du? Ja, det är ju tydligt därför att det jag beskriver också där finns i den ryska doktrinen, nämligen det att oroligheterna är just i Kaukasien kopplat till både terrorism och extremism där man använder militära resurserna i Ryssland för att stävja den inhemska revolten som finns där. Så att det är ju väldigt tydligt. Alltså, sanningen är ju den att vi har framfört väldigt konsekvent under lång tid att den här upprustningen sker. Att det finns en aggressivitet i det här som är ny. Och jag tycker inte att man riktigt har velat ta till sig det bland annat från regeringssidan fullt ut. Och det här är ju naturligtvis problem. Men nu är vi där vi är. Och då tycker jag att vi måste i alla fall kunna vara så pass
realistiska nu så att vi drar slutsatser av det som har hänt och i fortsättningen i försvarsberedningens arbete förhåller oss till det här på ett rejält sätt. Och då är frågan hur man förhåller sig. I mitten av maj så ska ju ni då presentera era tankar, era gemensamma tankar här, om ni kommer överens, vilken inriktning det svenska försvaret ska ha i framtiden och vad det ska kosta. Men i veckan så gick ju din statsminister och finansminister ut och sa att det ska bli mer pengar till försvaret. Var inte det någonting ni skulle diskutera? Jo, men vi moderater vill ha ett starkt och modernt försvar. Och det grundar sig i en bred analys som vi har gjort i försvarsberedningen med säkerhetspolitisk bedömning. Där vi just ser den här oförutsägbarheten, den allt mer komplexare omvärlden. Och den säkerhetsmiljön måste vi förhålla oss till. Att regeringen också för sig för ett ansvarsfullt finansieringsarbete för att se hur vi kan fullfölja den här reformen tycker jag är helt självklart eftersom vi också ska vara förankrade i våra partier. Håller Socialdemokraterna med här? Mer pengar till försvaret? Jag ser så här med de utspel som är gjorda. De här utspelen måste man verkligen syna korten i. Vilka utspel pratar du om nu? Alltså Borgs utspel om höjda anslag. Därför att man har ett besparingsbeting idag på 500 miljoner som för någon vecka sedan skulle förstärkas med 100 miljoner. Sen händer Ukraina, då pratar man allmänt om höjda anslag. Alltså det här är ingen linje. Men vad tycker Socialdemokraterna? Ja, det vi måste göra nu, det är alltså dels titta på hur vi höjer den militära närvaron på Gotland. Dels måste vi tydligt välja ut vilka materiellsystem det vi ska satsa på. Sen måste vi också se hur vi stabiliserar personalförsörjningssystemet. Jag hoppas att vi tillsammans med... Allt det där du sa, vad betyder det i pengar? Ja, det är det vi nu ska ta reda på, hoppas jag, i försvarsberedningen och göra en bred uppgörelse om. För att specificera beloppen innan man har kommit till slutpunkten uppgörelse som jag innerligt hoppas att vi kan göra med alliansen här så att vi får en stabilitet långsiktigt, för det har vi saknat. Det låter som ni är överens. Nej, men jag uppfattar ju också om att det saknas en finansiering. För önskelister kan vi alla presentera, men det måste ju också finnas med en ansvarsfull finansiering. Och alliansregeringen genomför en försvarsreform som är omfattande och därför valt de senaste två åren att tillföra resurser. Och där vi har sagt att det är möjligt att göra det även en tredje gång utifrån att vi vill fullfölja och ha ökad användbarhet och tillgänglighet på viktiga platser runt om i hela Sverige. Men det gäller att också ansvarsfullt långsiktigt kunna finansiera detta krona för krona för att ansvarsfrihet kopplat till ekonomin är minst lika viktig för försvarsförmågan. Vad ska vi med en försvarsberedning till om vi inte där ska göra en långsiktig uppgörelse som ska skapa stabilitet och också lägga grunden för framtidens ekonomi? Alltså det är först när man bred majoritet i riksdagen som det här kan hålla. Och det är därför jag uppfattat den tillsats, den här beredningen. Ja, och det där med långsiktighet, det verkar vara en stor efterfrågan på det inom försvaret. För där förstår man inte alltid hur ni politiker tänker när det gäller ekonomin. Agenda reste till den gamla militärstaden Eksjö och där efterlyser man just en mer långsiktig försvarspolitik. Övning, det hör inte till vardagen. Åratal av nedskärningar inom försvaret har lett till färre och kortare övningar. Och ibland räcker inte ens pengarna till ammunition. Så i slutet av året så får vi alltid springa runt i skogen och skrika pang-pang istället för att använda ammunition i våra vapen. Idag ska det i alla fall övas. Men det visar sig ganska snart att några minor, det hade man inte råd med och knappt något sprängmedel heller. Vi övar ju på metoden här, men vi har ju inte råd att öva på att spränga en faktisk mina. Så att det säger puff här. Ja, det här gick ju bra, Kvarnström. Ja, vi lyckas i alla fall spränga hål på 1 mm is. Ja. Vi bara simulerar. Det här är ungefär 1 gram sprängmedel jämfört mot 125 gram sprängmedel. Om vi får använda sprängdeg. Så det betyder bättre smäll och bättre verkan och du ser konsekvenserna av det som händer där framme. Eksjö, en stolt militärstad sedan flera hundra år tillbaks. När julen rullade som mest här jobbade fler än 1000 människor på garnisonen och närmare 2000 värnpliktiga utbildades varje år. Nu är värnplikten avskaffad och antalet anställda
halverat. Men kanske håller något på att hända, för i spåren av Ukraina-krisen talar nu allt fler politiker om att anslagen behöver höjas. Ja, det är faktiskt en möjlig utgång av det här. Enligt min mening är det helt givet att det måste innehålla ökning av vårt försvarsanslag. Det här kommer att påverka svensk försvars- och säkerhetspolitik. Mer pengar till försvaret, det har en stor del av svenska folket tyckt länge. Ända sedan ÖB i början av förra året berättade att Sverige bara skulle kunna försvara sig i en vecka, så har omkring 4 av 10 svenskar velat skjuta till mer pengar. I en opinionsundersökning som vi på Agenda låtit göra i veckan så tycker 41% av svenskarna att anslaget till försvaret borde höjas. Det behövs mer pengar till försvaret, det tycker jag absolut. Nej, inte ett öre till försvaret. Nej. Nej. Nej, de är ute. Inte ett öre. Vi måste ju ha ett försvar i vårt land. Det är klart att de måste rösta upp det med det som händer i Ryssland nu. Medan fler och fler talar om upprustning så vänder sig fredsrörelsen mot hela idén om att skapa säkerhet genom militära medel. Om vi vet att det är klimatförändringarna eller bristen på demokrati i Sverige som är hoten mot vårt säkerhet. Vi har rasistiska och främlingsfientliga krafter som växer. Borde inte åtgärderna sättas in där då istället för att beväpna Gotland? Alltså det här är ju rent valfläsk egentligen. Så börjar allt bakifrån, det börjar allt på femman. Soldaterna är förstås glada över allt prat om större resurser, men samtidigt skeptiska till politikernas plötsliga kärleksförklaring. Nej, jag förstår mig inte på dem. Bara så. Man kan bara skära ner och skära ner och skära ner och sen... när man får veta att de konsekvenserna de inte har en incidentberedskap som är tillräcklig, då helt plötsligt, när det är för sent, då ska det börjas diskuteras och tas beslut, men det tar ju alldeles för lång tid. Nu när vi ser att det händer grejer i omvärlden, det är då vi slatt försvaret redan. Medan. Även chefen på regementet är luttrad av alla tidigare neddragningar och besparingar. Vi lever ju i vardagen och idag så har vi en begränsad ekonomi för att göra det vi vill göra och det vi behöver göra. Och det är det vi lever med och det är belastande. Sen är det här med framtiden, det ser man lite med skepsis inför då. För att det måste finnas konkreta förslag kring det här innan vi kan tro på någonting. Kan det verka det svenska försvaret när man ser det här reportaget? Jag förutsätter att det här är en drillövning och att man självklart sen får öva mer och öva mer tillsammans mellan stridskrafterna. Man har ont om men pengar. Också öva mer multinationellt. Och nu senast hade vi en övning i Nordnorge där vi deltog med 1400 man från Sverige. Men jag håller med dig om att vi kan göra mer och det är just därför vi behöver fullfölja reformen om ett insatsförsvar som bygger moderna förmågor som är användbara och flyttbara och rörliga. Och det där kräver ju mer övning och då måste vi fortsätta att höja försvarsanslagen för just personalen och medarbetarna. Håller du med om det? Ja, det här är ju mycket den verklighet jag möter när jag är på förbandsbesök. Så här ser det ut på många ställen runt om i landet. Det är inte bara Eksjö. Vi föreslog nu då i våran alternativbudget 100 miljoner mer på just förbandssidan och 100 miljoner mer på materiell. Det är inga stora pengar. Alltså, ni tar ju pengar från krisberedskapsmyndigheten. Ja, och det var därför att de lämnar tillbaka i stort sett lika mycket pengar. Så totalt sett så är det ingen. Så att de pengarna går in i finansdepartementet. Vi tycker de är bättre att de används till övningar. Jag tror så här, att det är väldigt viktigt nu att vi inser att så här ser verkligheten ut på många ställen. Om politikerna pratar om att det är bättre än vad det är, då uppstår ett förtroendeglapp. Och det menar jag att så är det i stor utsträckning idag. Och det är delvis regeringens ansvar att det är på det sättet. Så det är mycket viktigt nu att vi i försvarsberedningen kommer med realistiska förslag som får en trovärdighet och dessutom bygger på en bred uppgörelse så att det här långsiktigt kan fungera. Att det här bungret blir ju lite otroligt missvisande eftersom de regeringspartner som du sitter och tänkt att samarbeta med förra gången gick till val på att minska budgeten med 2 miljarder och Miljöpartiet vill minska med 7 miljarder och Vänsterpartiet med 3,5 miljarder. Alltså, vad är den gemensamma långsiktiga ambitionshöjningen från de rödgröna partierna då? Har du något emot att göra upp över blockgränsen och att den uppgörelsen gäller oavsett vilken regering som kommer till makten efter valet?
Var och en har att lämna sina respektive budgetalternativ, och det är otroligt viktigt att man bottnar i att både ambitionsökningar men också att fylla det med en finansiering. Och där har vi var och en som eget parti, om jag får prata punkt. Ja, var och en som eget parti att möjliggöra både den ambitionsökningen men också den finansieringen. Det måste hänga ihop hela vägen. Du som ordförande för försvarsberedningen har ett avgörande ansvar för att få till stånd en blocköverskridande uppgörelse. Jag kommer att medverka, vårt parti kommer att medverka. För att gör vi en sån, då kommer den att hålla oavsett vilken regering som sitter. Det är det som egentligen är det intressanta perspektivet. Det här andra, det är ett partipolitiserande som egentligen inte löser problemet. Du menar alltså att ni behöver inte luta er mot Miljöpartiet i den här frågan? Utan det kan ju vara så att, även det, att de partierna kommer att vara med. Jag vill inte säga att hur den här försvarsberedningens arbete slutar den 15 maj. Jag tänker inte liksom ha facit på det innan vi är där. Och jag hoppas att Cecilia tar det på allvar nu, för det är det som är det avgörande. Ja, nej, men det är absolut viktigt. Vi ska bygga långsiktigt, det ska vara ansvarsfullt och det ska vara en samklang mellan uppgifter och resurser. Och där har varje parti att göra sin läxa för att det ska hänga samman hela vägen. Hörrni, tack så mycket för att ni kom hit till Agenda. Hur tänker Vladimir Putin? Ja, en som har fördjupat sig i den ryska presidentens person är journalisten och författaren Masha Gessen, som nyligen lämnade Ryssland på grund av landets anti-gay-lagar. För några år sedan kom hon ut med boken Mannen utan ansikte, en djupt kritisk betraktelse över Putin. Och när hon var här hos oss lite tidigare kväll så frågade henne vad som skulle kunna få presidenten att backa i Ukraina-krisen. Nothing. He's not going to sit down to negotiate, and he's not going to back down. And I think that if the West understands that, it will make the choice at once harder and easier to make, because there's nothing that will work strategically. If we go through the three options, which are basically doing nothing, or imposing economic sanctions or military intervention, we'll see how nothing will work. If the West does nothing, which is already not an option because it's doing something, but if the West does nothing, then Putin's view of the West as ineffectual, as ridiculous, will simply be confirmed, and he will move forward emboldened. If sanctions are imposed, if they're really effective economic sanctions, which they should be if they're imposed, you're then... You're talking about trade sanctions? I'm talking about trade sanctions. I'm talking about really kicking Russia out of the Western economies, you know, not a little bit at a time, but really doing it and divesting. That means that will have a huge impact on the Russian economy. I mean, it's already being impacted by what has happened. But as the economy slows down faster, Putin will have to mobilize it further. Russia already has a mobilization economy. He's already spending no money on education or social services. If he's asking people to take on even more hardships, he will have to escalate the war effort. So again, we see escalation as a result. Mm. And if there's a military effort, then of course he will mobilize the population. Mm. For the military effort, I mean, that's not on the table, but if it were, and again, it would lead to escalation. So every option leads to escalation, which means basically the West has to decide what's the right thing to do. Mm. They all work the same way. What's the morally right thing to do? The morally right thing to do is to stop dealing with Russia, to stop dealing with Putin, to treat Russia as the pariah state that he has turned it into. Mm. Okay. Who is Vladimir Putin? Vladimir Putin is the president of the Russian Federation. He plans to be the president of the Russian Federation for life. He is a former KGB agent who believes that the worst thing that ever happened was that the Soviet Union collapsed, but furthermore, that he was personally betrayed by the people who allowed the Soviet Union to be dissembled into pieces, and who also didn't intervene when he, being stationed in Germany, was faced with German protesters. So he thinks protesters should be put down, traitors should be punished, and some lands should be returned to Russia. Not necessarily, he doesn't have the plan to recreate the Soviet Union, but he really does feel that the lands on which Russians live in the former Soviet territories are Russian. He also has, at this point, and this is a new thing, this is something that has appeared in the last year or two, he feels he has a civilizational mission.
the new Russian empire will be built on this idea of traditional values, of standing up to the West, of holding back the scourge of tolerance that he sees coming in from the West, and will gather lands that way. So he's a man on a mission, that, and he thinks this is going to be his legacy. Mm-hmm. What kind of a leader would he like to be seen as in the West? He wants to be seen as strong. He wants to be seen as frightening. He wants to be seen as someone to be reckoned with. He has a great big personal grudge against the West for not consulting with Russia. Most importantly, on Kosovo in 1999, when there wasn't even a show made of consulting with Russia, when NATO began bombing Kosovo, which is in Russia's backyard and where fellow Eastern Orthodox Slavs live in Yugoslavia. But also the expansion of NATO in 2007, when again Russia didn't know about this. It seemed to happen overnight. So he feels that Russia hasn't been taken seriously enough. He wants to avenge Russia. He's avenging Russia by invading Crimea, among other things. And he wants to be seen as somebody who can never be discounted again. Mm-hmm. Now we see front pages in international press where Putin, a bare-breasted Putin, is riding a tank. Does he care about what picture or how he's portrayed it in the West? I think he doesn't know how he's portrayed in the West. Doesn't know. He doesn't use the internet. He doesn't. He relies on his small circle of people to supply with him with information. Like any dictator, and his has been in power, think about it, he's been in power for more than 14 years, almost 15 years. So it's been a long time that he's been in this bubble, watching his own television, which parrots things that he says back to him. And he likes that. He's not watching Western television. He's not reading Western newspapers. And his minions are not telling him the things that are being said about him in the West. And he doesn't even know about you. You wrote a book about him. Yes, that's one of the funniest details of my personal biography, is that I had a meeting with Putin after my extremely critical biography of him came out in 20 languages. And he didn't know about the book, because no one wants to tell him about it. A few years ago, you predicted his fall. Yes, well, I have lived to regret that. I can try to save the situation by saying that that I was right that he was entering a new stage of his... He was. He was. I mean, this is what we've been seeing for the last 2 years, is a completely different way of ruling Russia. It's not a different Putin. You know, it's very much the same person, but it's the same person who's mad, who's decided to act, who's decided to crack down, who's decided to be as aggressive as he's always wanted to be. It began actually with the arrest of Pussy Riot just over 2 years ago. And think about it, 2 years ago there weren't Russians serving jail time for peaceful protest. Now we're used to this idea. In the 2 years since Pussy Riot were arrested, we're used to the idea that this happens in Russia. It's a different country that he has built over the last 2 years, an extremely repressive one and an extremely dangerous one to the rest of the world. Masha Gessen, thank you very much for coming here. Thank you for having me. Masha Gessen, rysk-amerikansk journalist och författare på Sverigebesök. Och det var det sista i veckans Agenda. Tack för ikväll.